Hallå, tjosan, tjosan! Det här är Minecraft Snapshot, vad heter den? 21 W37A. Det här är den senaste snapshoten när jag spelar just nu, och det är nu det börjar hända grejer med spelet. För de ska ju göra om väldigt mycket av världsgenereringen och hur berg görs och alla grottorna och så vidare. Och vart ors ska spåna framförallt. Och bakom mig så ser vi då ett skepp som jag vill titta närmare på. Och varför har spånat ett skepp här mitt i ingenstans? Ja, det vet ingen. Men troligtvis för att det är lite vatten här och... Ja, det vet inte fan. Alltså vi... Vi kan ta en titt på det här och se vad som finns här inte. Kan man komma upp här på något smidigt sätt? Då får man typ hugga sig upp. Här kan man gå upp. Vi tittar. Finns det några ores här så blir jag ganska glad. Vi har en Curse of Binding. Nej, tack. Mossblock. Ah, nej, behöver vi inte. Gunpowder kan vi ta. Lite sånt här. Lite papper och grejer. Och så ska vi se här nere. Finns det något kul här? Nej, finns det något kul här? Bra, nej. Finns inte det här? Det var det vi tittar på. Nej, men då vet jag inte. Varför pratar jag så här för? Jag är dum i huvudet. Jag vet inte vad jag håller på med. Men det borde väl finnas något mer? Eller var det bara ett lite halvt sådär? Vet inte riktigt. Nej, men det får bli bra så där. I alla fall så redan nu så märker jag här att de här kullarna är väldigt, väldigt mycket mjukare än vad de brukar vara. Jesus, det är jättefint. Och jag tror det här är en del av hela skiten faktiskt. Att det ska bli mycket bättre världsgenerering och inte bara att det är liksom högre berg. Eller att det är djupare grottor och så vidare. Nu ska allting finnas här. Allt i samma snapshot. Det har inte funnits tidigare. Och att jag tyckte fram på F3 här var för att jag ville titta vilken biom det var. Det var bara plains här. Jag trodde det skulle heta något annat. Jag ska gå upp och plocka lite trä här. Och sen ska vi försöka hitta en sån här grotta och gå ner i och titta lite extra i. Jo, det är lite grejer jag saknar här innan jag kan gå vidare. Och det är ju ett svärd och vi kan ta en spade också för all del. Åh, det är så ordentligt. Så kan vi sutta bort de här. Jag hörde massa... Oj, jag suttade ut pinnarna. Jag hörde massa monster här nere som jag är lite intresserad av. Som ska få spö. Och jag undrar vad jag ska äta för någonting. Jag undrar vad jag ska äta till efterrätt. Det kanske låter gott. Eller vad tycker ni? Za, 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 za. Och sen hörde jag skrutt här också. Vilka... Aj då. Inte dö nu, Davan boy. Jag ska ha massa skoj. Okej, okay. Så nu ska vi titta här ifall det är någon ny typ av grottursling som vi kan hitta. Eller ifall det är gamla vanliga. Här var det skittråkigt. Här hände ju ingenting. Vi ska komma längre ner. Då börjar det hända grejer. Så fram tills dess så kan vi plocka lite kol. Och går vi ner och så letar vi efter lite järn. Järn ligger ju nu under våning... Oh, nice. Våning 7. Och jag hoppas vi kan komma dit ganska snart. Det är 70 men inte 7. 65 är jag på nu. Så nu borde jag komma till järnnivå alldeles strax. Ska bara mörda av lite här. Har jag för hög... Har jag så hög volym? Nej, det är gamla vanliga volymen. Det är så det ska vara. Så ska det vara, hörni. Här går det upp. Det vill jag inte. Jag vill hela tiden gå ner. Jag tycker det är skönt på de här som lyser upp. De här tycker jag är väldigt trevliga. Här kommer vi till lite... What? Vad är det här? Det här var lite... lite rolig. Nu håller jag på att dö här. Det är ju jätteotrevligt av dem. Nu kommer jag till en lite rolig grotta. Inte bara... snap! Damn! Okej, jag måste äta upp mig lite först. Sen kan vi ta spö på det här sklättet. Kan gå ner i den här grottan istället. Bara gå runt. Men det var ett jättefint stort hål där. Jag ville verkligen titta på det. Ska vi göra det i alla fall? Jag ville ju sätta en fackla här också. Där. Haha! Fint! Roligt vi hade det! Kul! Nu har jag en snart fullt liv igen. Så nu tycker jag vi... Oh, hej på dig! Gamla sork! Gamla pottsork! Ja! Snyggt, Davan! Snyggt! Här har vi en till. Åh, skelett också. Det är inte kul. Alltså, skelett är ju min största... största fiende just nu. Eftersom jag har så lite liv och de skjuts på håll. Och asjobbiga. Och jag ser inte vart den är. Den är ner i vattnet. Jag kan inte hoppa ner nu när det är 1000 creepers här samtidigt. Aj, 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 aj. Vi kan spränga den kanske. Kolla. Ha! Den är så creepy. Det är så jäkla creeper alltså. Oh my god, kan vi få en skiva här? Nej. Det vore det mest epika. Ba! Ba! Okej, okay, nice. Ett till skelett.
Och jag älskar slätt. Det bästa jag vet. Det här är inte så jättevanligt att man hittar vatten liksom i grottorna under sig, under vattens pölar. Det är ganska coolt. Så jag antar att det kommer bli... Oh, nice. Det funkar inte riktigt som det ska, tror jag. Men de här grottorna är ju väldigt, väldigt annorlunda än vad de har varit innan. Nu har jag inga facklor kvar. Får vi ta och fixa lite sånt här? Facklor. Spara några pinnar. För nu ska jag göra nya verktyg. Jag tror jag vill ner dit vi var. Här. Här ska vi ner, tror jag. Va? Gulp. Va? Alltså, gud vad creepers då. En ny grej här också att monster spånar. Oh my god. Oh my god. På våning. Eller på light level 0. Innan så spånar de ju på olika typer av light levels. Alltså, gud vad fint det här var. Det där var jävligt också. Men nu spånar de bara på light level 0. Åh gud, alltså jag kommer dö här. Damn. Jag är på äventyr. Davan is on the move again. Men titta vad fint det är. Titta. Det ser så fint ut. Ja, det är fint. Och det är massa partiklar i mitt ansikte. Kan man stänga av dem? Nej, kanske man kan. Partikels. Minimal. Decreased. Minimal. Fortfarande lite partiklar i ansiktet. Tänkte bara ta lite bilder här så man kan ha till en tumnagel. Men alltså det är jättefint. Gud vad fint det är. Vad är det här? Nu är jag nere på den här våningen. Oh, en mineshaft. Alltså gud, jag är jätteexalterad över det här. Kolla vad jag... Alltså mamma mia. Vart var jag nu? Particles all. Okej. Okay. Jag tror att det här man ska vara. Om man är något. Det här känns väldigt moddat. Det är för att det är så annorlunda. Piercing. Mat. Facklor. Och rails. Nej tack. Nej tack. Inte såna spindlar tack. Hade du. Hade du inte på min klocka idag du. Usch. Hatar dig. Hatar dig. Hatar dig. Åh, hatar dig. Så mycket. Åh gud. Men titta här då. Här har vi. Vad heter den här? Är det tuff? Nej, vad heter den? Har jag tagit snären? Nej, det har jag inte. Ja, ah, det var deep slate. Okej. Okay. Det finns en sten som heter tuff. Jag vet inte om jag hade väldigt, väldigt mycket tur nu. Men här på nivå minus 18 som jag tydligen är på nu så har vi diamanter. Och det är väldigt, väldigt fint. Vi ska ta. Se hur många det är. Det är en diamant. Ja, där fick jag den. Den enda diamanten i hela spelet. Då betyder det alltså att vi har ganska stor chans att hitta fler. Har jag varit här? Nej. Jo. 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 Har jag gått förbi en diamant? Jag vet inte. Jag pratar för mig själv. Men jag svarar inte. Varför då? Jag vet inte. Nej, men det här blir nog bra. Vi... Här har vi järn. Vi tar det. Vi tar ett järn. Sen kan vi hoppa ner mer. I denna oändliga grotta. Vi är alltså på våning 18. Det här är ganska sjukt. För att man brukar inte vara på våning 18 i Minecraft. Det brukar ta slut på noll. Så vi skuttar ner här. Och så ser vi vad som döljer sig ännu längre ner. Under våning 37 är vi på nu. Här går det ännu längre ner. Wow, alltså det här är coolt. Det här är coolt. Okej, okay. Bort med lavan. Så hoppar vi ner. Här är det zombies. Och här låter det som att de har ont i sin mage. Ont i sin mage, hej. Ont i sin mage, hej. Här nere på våning 38, minus 38 så hittar vi guld. Vilket jag redan har tagit upp där uppe. Här är guld här, raw gold. Och här tog det stopp, som jag misstänkte. Vi kommer inte ner så mycket, mycket mer här. Men, vad ska vi göra då? Ska vi kika? Ska vi tjuvkika? Jag brukar inte göra så här, men ska vi tjuvkika? Spectator? Jag har inte ett skit här. Vadå, går du bara ner hit? Wow, okej, okay, det finns lite grottor där borta. Men det är väldigt svårt att hitta... Vad är det här som skimrar? Ursäkta mig att jag bok... Ah, det är glow squids, okej. Okay. Jag fattar. Men... Okej. Okay. Här går det också upp. Vi kan kolla den här gången här. Se vad som finns. Får lysa upp ganska ordentligt. Det är inte så mycket monster här vad jag märkt. Men de verkar spåna mer över mig, jag vet inte... Går det en liten... Nej, där tog det stopp. Okej. Okay. Okej! Okay. Så det... Ganska mycket spagettigångar. Men just det här där jag var så var det ganska mycket otur också.
vad man kunde hitta. Aj. Det var lite mer järn. Så, nu har vi äventyrat ganska mycket. Nu ska vi ta en titt på lite nya biomer som finns här. Och det första som vi ska titta på är den första i listan på länken som jag kan lämna i videobeskrivningen. Men det är ju alltså länken med info om just den här snapshoten. Och det vi ska till är något som kallas för Dripstone Caves. Så vi sätter oss i spectator mode och sen klickar vi dit och så ser vi hur det ser ut. Och det var inte så häftigt. Här var det ingenting där den teleporterade in mig. Men jag vet inte vad som kallas för Dripstone Caves. Är det här Dripstone Caves? F3. Där. Lush Caves. Det här är... Okej, den kanske inte finns än. Eller så är den ovanför. För Dripstone är ju de här speciella blocken som det kommer ut stenar ur. Sådana här spetsiga stenar. Men det verkar som att den kanske inte är inlagd än. Eller så funkar det inte. Men gud, titta här vilken skillnad det är på världsgenereringen ovanför. Vilka jäkla berg. Här har det blivit lite knas. Men det är otroliga berg nu. Vi kan även titta på en som heter Grow. Som är 1800 block bort. Jag ska titta på. Vad är det för Grow? Vad är det för Grow? Ska den verkligen vara här? Eller är den nedanför? Ja, just det. Jag har ingen Y där. Nej, den kan vara vart som helst. Hup! Här är Dripstone Caves, men... Herregud. Är den här ovanför? Här är Grow. Okej, okay, så Grow är något snöigt berg med träd och svamp. En Grow tydligen. Oh, jäklar vilket hål rätt in i berget. Vad coolt. Det här. Wow, okej, okay, alltså det här kommer göra att man vill verkligen titta runt i världen. Även fast det är inte så jättemycket mer att upptäcka. Men det är liksom, för en gammal Minecraft-spelare som mig, så det är väldigt coolt att se de här stora ändringarna i världsgenereringen. Och det ser ändå snyggt ut. Det är ju som att det är moddat. Typ Biomes och Plenty eller vad de heter. Oh, Biomes You Go finns det någon mod som heter också. Som ändrar om så att det blir jättemycket mer verkligare. Vad säger man? Så här, större plätter som ändå är lite uppgångar på. Lite småkullar. Och så de här stora feta bergen. Ja, det kommer bli coolt! Här finns även Lofty Peaks som vi kan titta på. Lofty Peaks ser ut så här. Så här ser ut. Gud vad det laddar långsamt. Jag antar att det är här uppe. Här är Lofty Peaks. Ser ju typ likadant ut. Här ska det däremot spåna jätter. Så om jag går in i Survivor och Creative kanske. Är det någon här? Är det någon get här som vill smiska? Här också, kolla! Här vill man liksom gå. Så bara hörpidörp och så hittar man liksom en stor grottöppning här. Det är klart man vill gå in här liksom. Hålla på och titta. Och så galet stort! Så helt sjukt galet stort! Alltså, Jesus! Ah, kolla på det här liksom! Bara helt plötsligt så ser man det här. Det är ascoolt. Wow, och så vatten som rinner ner så här. Det här, Mojang, det här har ni gjort bra. Det här är helt sjukt. Och det är en term som man ofta vräkar ut sig på YouTube att någonting är sjukt. Alltså det är hål ända rätt ner. Man behöver inte gräva någonting. Det här var det... Hittat ett ord! Det är så jävla coolt! Och nu ska vi till Meadow. Ängen. Alltså tänk Sound of Music. Stod det i... Nej, det gick inte. Kan jag komma dit? Tack. Det är typ som... Hallå? Det stod så här. Tänk Sound of Music stod det. Men nu går det inte att teleportera mig dit. Vi åker upp då. Vi åker upp i världen och så åker vi bort hit. Teleportera mig då. Gör det bara. Locate biome Meadow. Ba. Okej, okay, den tar mig hit. Men är det här upp då? Är det här som är Meadow? Är det här måste gå och Sound of Music. Den går så. Exakt så. Plains, Meadow. Okej, okay, så det här blommiga är Meadow. All right. Jag tänkte inte Sound of Music när jag såg det här precis. Här har vi biomen Snowcapped Peaks. Vilket är egentligen, ja, det är lite
snöbackar. Jättefint egentligen för att åka pulka eller åka skidor ner. Rätt på gräset här. Så att den står stopp bara. Eller in i de här kossorna. Rätt i plyte bara. Smäpp! Ja, exakt. Så låter det då. Man kör upp skidorna rätt i ansiktet. Näsan på dig. Men så här ser det ut i alla fall. Och även här kan man gå ner till en grotta. Så det verkar vara värt att gå upp till bergen. För då kan man hitta coola nedgångar liksom i berget. Rätt fränt. Här har vi Stony Peaks, tror jag hette. Försöker få fram F3 där. Stony Peaks. Här, på det här blocket var det Stony Peaks. Men inte så mycket. Här Forest, Stony Peaks, Snowcapped Peaks. Så det är så här små biomer som smälter ihop till de andra biomerna. Och här borta har vi fina jätter. Kan de stångas? Är det de som skriker? De som stångas och skriker. De ska ju skrika de här. Kan titta på dem. Entity Goat. Heter de Screaming Goat då eller? Jag minns inte riktigt. Nej, det är bara Goat. Det börjar regna igen. Snö, men regn på andra ställen. Oh, ja. Här var en by, kolla! På ett berg. Och här var det lite snyggt att de har verkligen gjort så att husen har någonting att stå på, vilket de inte haft förut. Ibland kan husen ha stått liksom mitt ute på ett berg, mitt uppe ingenstans. Men här går det liksom, här är lite logiskt att de har byggt ut byggt huset på liksom en liten klipp av sats. Ska bara trycka av det här jäkla vädret här. Jäkla vad jag har använt så. Jag har använt mig av massa kvaddon. Men det är fränt, kolla! Jättefin by. Bor det några här ens? Jag tror den är helt tom faktiskt. För att, nej, där ligger en jäkel. Ful han var. Så jäkla stor näsa alltså. Så det här har varit den senaste snapshoten till Minecraft. Hoppas ni gillar den. Ni får testa den själva ifall ni har Java Edition. Det är bara tanka ner den i launchen, ser ni. Välja senaste snapshoten. Jag tycker det är coolt. Det här kommer bli riktigt bra, tror jag. Bra, fina, stora äventyr och mycket snygga byggen kommer det komma till Minecraft. Och det här med att de gör om vart man hittar oresen också tycker jag är ganska spännande. För det, man får börja om lite från början. Det tycker jag, det kan vara en ganska kul grej. Man har ju kört det här nu i 9-10 år liksom. Man har vant sig vart, på vilken nivå diamanten och sånt, vart ligger. Och nu har de gjort om massa. Man får liksom mer diamanter fast det är mer utspritt. Och de är på andra nivåer och alla de här grejerna förstås. Ja, det är coolt. Vi har gjort om nedder, de har gjort om byarna, haven och nu är det dags för grottorna och bergen att få sig en genomgång som de sent kommer glömma. Ha det bra allihopa, vi ses imorgon! Hej då!